flipping, flipping, and I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom. Fin dag och börja röra lite på sig, skidåkning. Lite mör i kroppen sen 5 milen, speciellt i skulderbladen och armarna. Det känns övningsvärt. Riktigt vårväder här idag. Just nu får jag träna uppe på kyrkspåret eftersom att det är alla som ska tävla på GSM är ju ner och testa banor och skidor. Planen är att bara gå väldigt lugnt. Vi får se hur länge det blir. Runt 2 timmar ungefär. Annars känns det väl ändå ganska okej ändå. Förutom träningsverken då. Men det går vi då leva med. Man har ju gjort det förut. Ja, då är vi färdiga. 1:50. Så det var ett fint pass. Gick ganska lätt. Så det var bra för återhämtningen. Ser ut som en kjol. Eller en kappa liksom. Ja, det är reflexklänning heter det. Du hittade ingen större väst eller? Nej. Nej, men jag tog den här så jag tänkte att bägge kunde rymmas i. Ja, minnesstor den då. Vi är funktionär reflex på junior-SM. Vi är föråkare, så vi har snurrat några varv här på tävlingsbanan. Så nu startar snart första klassen på 20 km massstart. Åh, helvete vad det högg! Bra! Håll lugn med Jonte! Det är bra, Ossian! Det är bra! Det är bra, JP! Det är bra, Isak! Det är bra, pojkar! Ja, kom in i loppet! Bra! Det är bra, bara kom in i loppet, stressa inte. Härligt, heja på! Vad många det var. Satan. God dag, idag är torsdag. Jag håller på att packa in grejer i huset igen. Det är mycket som har blivit inställt nu på grund av coronaviruset. Både GSM varit inställt så att... De fick fara hem härifrån Åsarna, så jag ska flytta in i huset igen. Och även vår världscupavslutning i Kenmore vart tyvärr inställd. Ja, det är väl helt rätt beslut med tanke på att läget är som det är. Men samtidigt är det ju tråkigt, men det är ju ingenting man kan göra någonting åt. Och som det ser ut nu så är hela säsongen inställd med alla tävlingar egentligen. Så att det vart ett hastigt slut på den här säsongen. Tyvärr ser det inte ut att bli några mer tävlingar. William och Frida kommer även hit ikväll också. Vi planerar att kanske dra till Tändalen till deras stuga då, och träna lite nästa vecka då, om det blir så att de stänger skolor och sådär också, så att inte William kan gå i skolan. Men vi får väl se hur det blir med det. De ska i alla fall hit och vara här över helgen då. Ska vi åka lite skidor och ha det gött bara. Jag får passa på nu när det blir lite ofrivillig vila eller avbrott från tävlingar då. Men skidor ska vi givetvis åka för det då. Så är det. Men eftersom att säsongen är slut så får vi till att göra en säsongssummering. Men det gör vi nog i nästa vlogg. Det klämmer vi inte in i den här vloggen då. Så nu ska jag fortsätta packa in lite grejer i huset. Så får vi gilla läget som det är. Men som sagt, jag tycker det är helt rätt beslut. Fin besök. Frida, John, William. Tyvärr tråkigt slut på säsongen, men vi passar på att gratta Frida för segern i Holmenkollen. Skål! Skål! Vi var det första kvinna och vinna från Sverige, va? Ja, 3 milen. Jag hörde att det var typ kanske 87 eller något. Men då var det inte 3 mil. Det är sjukt det. Vad var det då? Det var kanske 5 kilometer eller något. Ja. Skål. Skål. Ska vi testa riktiga skidspår? Ja. Åsarna. Fint det. Fint.
jag på. Trea. Ligger här och latar det. Vad gör du då, John? Ställ dig där nere. Ska jag ställa mig? Ja, gör det. Ja, filma här då. Filma och så får de se vad du håller på med. Vad ska jag göra? Stå där du står. Jag ligger här. Ska jag stå här? Stå där. Det är mycket effort bakom Jens Burmans Instagram. Nu är där. Just nu i Calgary-backen. Just det, det här heter Calgary-backen. Ja. Varför gör den det? Jag får Molle träna här innan Calgary. Är det därför han heter Calgary-backen? Nej, det är, jag. Det är du som bor här, inte jag. Ja, men jag vet faktiskt inte varför. Ja? För oss blev det ingen Calgary då. Nej, jag ska inte säga någonting. Jag vet. Men vi kan ju åka här istället. Jag har lite kolbullar. Just där rotboll på JPL. Det är inte säkert jag kan göra eller. Nej, kanske inte blir någon. Korv och kolbulle. Va? Jävligt bra. Hej Edvard. Det var bra för att vara första gången. Salt och fint. Kolbulle. Nästan som pannkaka. Fast det är väl bara vatten och mjöl, va? Och ja, Gustav. Får du recept det här nu? Ja, det är vetemjöl och så är det lite kornmjöl också, tror jag. Men jag håller på att sätta kolbulle. Men hör av dig då innan du tar. Bra. Ja. Bra. Är det mindre då? Ja. Skål. Det var ju som igår. Skål. Men kom till Jens då. Nu vill jag ha kaffe. Okay. Ja. Kaffe vore gott. Taggad. Tycker ni om kaffe, grabbar? Nu är man mätt och belåten. Tycker ni om kaffe, grabbar? Ja. Yeah. Vi älskar kaffe. Korv. Korv och kaffe, gott. Nu är det en kolbulle kvar, Henke. Ja, där är det. Flippa ner nu då. Ska jag äta den här jäveln. Henke gillar maten. Nej, men Henke kan vara ofrån. Ska du ha den? Jättebra, Gustav. Det gjorde du bra. Annars har jag ta. Det är inte mycket du gör bra, men det här gjorde du bra. Men vilket väder! Sist ner en skitkorv. Jag tar bara ryggen så ska jag om. En kopp kaffe. Kanske får åka pulka ner sen. Ja, ballerina. Giffla, russin. Choklad. Har vi beställt en våffla. Och kaffe. Det är gott det. Det är gott. Stäck jag där. Ja, nej. Frida vill ha ju. Vi vill ha hallonsylt. Gott. Här. Tack. Fan vad Emilie ska vara avundsjuk om att se det här. Ja. Fint. Hon kommer bli sur på mig. Sen gammal. Det är dags att fara hem. Sträck ut. Ja, exakt. Gammeldags skidåkning.
Tekniktips av Frida. Ville fes. Ja, kul att ligga bakom Ville då. Oha. Mysig färvavall. Fallmoran. Härligt. Ja. Jag är klar. Framme med bilen. Bra pass. Börjar bli lite vårväder. Skönt, ja. Då är det måndag. Och precis kom jag från fjällen. Jag var ute och tränade med John. Skate i 2,5 timme. Riktigt fint väder var det faktiskt. Så jag tror det ska vara det hela veckan. Så jag kommer passa på att köra lite fina pass. Både på fjäll och RMA. Så det går mycket på känsla nu den här tiden. Men jag tänker fortfarande träna på ganska bra då. Och det blir ju extra lättsamt den här tiden på året när vädret är bra då. William och Frida åkte hem igår. Vi hade ju fundering på att åka till deras stuga i Tändalen då, men det får inte bli den här veckan, utan vi får se om det blir lite längre fram då. Och med det sagt så avslutar vi veckans vlogg här då. Det har ju hänt mycket de senaste dagarna och ja, det är ganska speciellt läge liksom. Det är mycket som ställs in och mycket som blir annorlunda, men vloggen ska vi fortsätta kämpa på med och lägga upp varje vecka. Så gilla videon och prenumerera på kanalen, så syns vi nästa vecka. Ha det bra, hej då!